jag skulle spela lite Battlefield 5 och helt enkelt visa upp mina första spel i spelet. Men det blev inte riktigt så därför att jag behövde finjustera mina inställningar. Av den anledningen så får ni helt enkelt nöja mig med att jag visar upp min andra Grand Operation istället för min första. Okej, så vi ska landa i Narvik och tydligen är tyskarna redan där. För att förhindra att tyskarna tar hela Norge. Låter skoj! Soldiers, we have captured Narvik and with it the iron critical to the war effort. However, a British landing is being prepared. Ah, vi kör som tyskarna den här vändan. Artillery first, hoping to clear the way. Protect our cannons. Okej, jag tycker att vi kör helt enkelt som lätt infanteri med assault rifle sturmgevär 1,5. Jag har aldrig hört talas om det här vapnet, så this deploy point you selected is no longer available. Okej, men det finns bara en att välja. Ja, vi kör som skyttesoldat. Så där ja. Och vi hamnade inte i närheten, utan vi hamnade lite bakåt. Så får vi se, vi verkar ha fientliga transportflygplan på väg in. C-47-or. Luftvärn! Ja, tydligen kan jag inte beskjuta transportplanen direkt, men vi får se om vi kan hitta någon fallskärmstrupp som vi kan nedkämpa istället. Överhettat. Sådär, vi nedkämpar transportflygplan. Transportflygplan nedkämpat. De där transportflygplanen är nästan gratis poäng vid det här laget. Vi får hålla utkik om det kommer något fientligt attackflyg eller vad. Jag tycker om rollen som luftvärnsskytt. Det gör jag faktiskt. Den brukar vara tillräckligt intensiv. Vi lägger eld på närmaste transportflygplan. Närmaste transportflygplan fäller trupp. Nedkämpar. Se till att fienden inte har några transportflygplan att hoppa ifrån bara. Nedkämpat. Men vi ska nog hoppa fram och försöka ta en främre position istället. Vi tar nästa. Snyggt där med att granen faktiskt försvinner när man skjuter den. Så vi använder väl den här för att rensa våra skjutfält. Rikta om elden till mittersta planet. Rikta om elden till oskadat flygplan till höger. Två plan nedkämpade. Sista planet kommer ej kunna nedkämpas från den här positionen. Vi behöver se till att fienden inte tar vårt artilleri. Mer fientligt flyg inkommande.
Okej, så vi har alltså ett raketgevär utöver... Fienden har sjukvårdare. Och vi blev träffade av någon tjomme som hade tagit en av våra MG34-or. Som tur är så hade vi understöd. Ladda dem. Våra fortifikationer blir nedkämpade. Vi måste falla tillbaka. Vi tar upp skydd nära luftvärnskanonen. Täckande eld och rörelse. Fienden, höger, skogslinjen. Nedkämpad. Vi har slut på ammunition, eller vi har 6 skott kvar. Hoppar in i luftvärnskanonen. Jag menar, vi har inte så där jättemycket stort val med tanke på hur lite ammunition vi faktiskt har. Här kommer nästa våg av transportflygplan. Vi kan också använda luftvärnskanonen för att nedkämpa fiender på marken, men just nu har vi inte så många av dem i... Ge fyr! Fienden hoppar... Men så, fienden hoppar nära. Jag tror att vi spanar på Bravo där. Ja, nu är Bravo i strid. Vi spanar lite längre bak då. Nedkämpad. Granat. Och in under kärnan. Jag ser honom. Där fick de. Vi flankar fienden. Oh crap, och de skjuter på oss. Jag ska se om vi inte vi kan... Nej, det kunde vi inte. Vi försökte återta positionen, men det gick inte så bra. Vi hänger på vår lagkamrat här. Bunkern finns här som en fixtur i händelse av att våra säckar försvinner uppenbarligen. Nej, men spelet flyter på mycket bättre nu när jag faktiskt har lyckats fixa inställningarna. Oh, granat! Ner på marken. Granat! Vi plockade en av dem i alla fall. Men jag känner mig faktiskt som att jag borde googla Sturmgevär 1.5 eller 1/5 bara för att liksom
Vad är det ens för vapen? Alltså, det känns väldigt prototypmässigt. Ah, ja, Objective Dora håller på just nu sprängs av fienden. En hot. Jag var för ivrig där. Jag hoppade bokstavligen in i ett getingbo. Och förväntade mig att det skulle gå bra. Vilket det inte gjorde. Vi spawnar där. Kollar vart vi är någonstans. Spräng kommer! Spräng kommer igen. Ta lite mer ammo. Och fienden höll vinkeln. God damn it. Granat! Att spränga fiendens fortifikationer är fördelaktigt för oss, men det kan också vara fördelaktigt för fienden. Skulle behöva en till granat just nu, känner jag. Håll nere och gå uppåt. Jag rör mig för fort. Jag är på tok för oförsiktig just nu. Vi fick iväg några skott, men... inte tillräckligt, so to speak. Jag ska dock se om det finns någonting vi kan... om vi kan göra några modifieringar med vårt stormgevär. Iron sight, vi kan sätta lite standard sikte eller ett aperture sight. Jag tror faktiskt att vi kör ett aperture sight som tydligen ger oss 2 gånger förstoringen. Jag menar, det här vapnet är tillräckligt konstigt som det är, så varför inte lägga till något skumt sikte på det. Snacka om att det dessutom begränsar synfältet, vilket jag faktiskt tycker om. Det innebär att det är inte som i Battlefield 1 där förstoringen i princip var gratis. Granat! Åh, de var i flanken. God damn it. Jag skulle nog egentligen passa bättre på anfallslaget, eftersom jag verkar vara så jäkla fokuserad på att rycka fram när det inte är helt nödvändigt. Fienden är på Charlie, de sätter spräng. Jo då, vi fick några med granat. Vi tar oss upp betydligt försiktiga den här gången. Ah, han var med oss. Bra där. Vi kör squad spawn.
Granat fram. Laddar om. Vi har förlorat alla våra objectives. Our cannons have been lost, allowing the British to land their troops unimpeded. Ours is the greatest army in the world. If anyone can hold against this British assault, it is us. Vi får se hur nästa steg av kartan ser ut helt enkelt. Few cannons have been firing until their barrels overheated. It was still not enough to stop the enemy fleet. The British have landed and will try to secure Narvik in a leapfrog attack. We will resist them every step along the way. Det är uppfattat. Jag tror vi fortsätter spela som lätt infanteri. Det har gått bra hittills. Ooh, sweet. Inga handskar dessutom. Nej, jag kan inte skriva på norska i alla fall. Vi skriver någonting lite mer generic istället. Då så, då skickar vi Tommy ner i vattnet. Skydd. Granat iväg. Inte världens bäst placerade granat, men den fick funka. Ner med huvudet. Nästan att vi lyckades smyga oss på dem. Det intressanta med geväret vi använder nu, det är att det som jag tänker på, det som mer känns som en Thompson. Intressant nog. Alltså tänk er en tysk Thompson som skjuter gevärsammunition. Förutom att rekylen inte motsvarar gevärsammunitionen ändå. Det där var inte bra. Nej, det här gjorde ont. Framförallt så var det lite underhållande med tanke på att vi hade en fientlig medic med en Sten i princip bokstavligen bredvid mig. Så, vi kollar. Bravo borde vara lite svårare för fienden att ta. Ja just det, vi kan bygga fortifications också för att bättra på våra försvarsverk inklusive KSPs och motsvarande. Jag hoppas det är en mekanik som kommer utvecklas och inte ens som bara glöms bort. För det är en mekanik jag faktiskt måste erkänna att jag tycker rätt bra om. Fienden befinner sig just nu främst uppe mot A. Vi rycker fram mot berget. Och hoppas på att vi just nu är utanför räckhåll för fiendens prickskyttar.
Bra, vi lyckades slanka fienden. Vet ni, jag saknar bajonettanfallen ifrån Battlefield 1 här faktiskt. Liksom... Vi lyckades rycka fram lite i alla fall. Och störa fiendens operationer uppe på berget. Men det är lite synd att vår Panzerfaust där inte lyckades klarera hela fiendens position där. Men jag kan inte klandra DICE för att se till att Panzerfausten faktiskt är ineffektiv. Så, prickskytten är där och vi lämnade skydd på tok för tidigt. ...15-11 i KD. Jag är ändå nöjd för att vara andra matchen. Dessutom börjar jag bli gammal. Jäklar, jag trodde jag skulle hinna i skydd. Vi får se om det finns en medic i närheten som kan hjälpa. Sanitäta! Som man skrek på min tid. Deploy overview tar vi, så spanar vi nog här så att vi kan se om vi inte kan flanka fienden härifrån. Eller åtminstone... Jag vet inte varför, men snön här påminner mig om florsocker. På riktigt. Alltså det är den känslan jag får när jag ser den här skiten. Eller inte skiten, det ser bra ut. Det är bara det att det påminner mig fortfarande om florsocker. Skydd. Vi ska inte öppna eld riktigt ännu. Vi ska ha lite is i magen. Kasta en granat. Så, två nedkämpade. Tre nedkämpade. Jag tycker om det här siktet. Om vi nu bara kan ta den här skiten så skulle jag vara nöjd med det. Vi måste hålla utkik på var fienden kommer ifrån för det också. Alltså jag agerar intressant nog som att mitt vapen är ett understöd. Jag agerar som att mitt vapen är ett understödsvapen, vilket antagligen var därför som jag drar på med eld av just den där sorten. För den där prickskytten trodde antagligen att jag låg med en kulspruta. För jag agerade som om jag låg med en kulspruta. Och det tycker jag faktiskt är lite intressant. Och titta, det vill jag villekulla. Till villekullaren, ja nej, det är något jag har gjort. Vänta, det är fel, det är fel. Jättefel, faktiskt. Tydligen någon under bron också, men vi har tagit tillbaka alfa. Så vi ska se om vi inte kan skydda alfa. Och inte bli... skjutna på vägen. Vi skickar lite trash talk i form av 1940-retorik. Vi uppmuntrar britterna att sluta kränka norsk neutralitet helt enkelt. Det tycker jag. Oh crap, nu är alfa en helt annan plats därför att vi... Oh crap, bombblad! En junkers såg det ut som. Kan ha varit en Blindheim också, men...
Return to combat area, det betyder att vi får inte rycka fram till... Nedkämpad! Laddar om! Ja, det var min egen squadmate. Ja, det där var en container, inte en soldat, så inte lönt att skjuta på den. Fienden avancerar. Ja, det är liksom inte ens... Det är inte ens värt att försöka få en revive när vi befinner oss så långt fram. Vi spawnar nära pansarvärnsvapnet. Det är en Blenheim. En Blenheim, en Spitfire. Pansarvärnskanon. Där hade vi en stridsvagn. Där fick vi en medic. Där fick vi en till. Fientligt fordon. Åh, tack för att du drar på dig elden. Det behövdes. Det finns jäkligt... Alltså den här kanonen känns lite malplacerad med tanke på att... Var har vi fienden? Det är lite svårt att inte hålla med chatten där, för att jag vet inte riktigt vad fan det var som hände med... Med min skärm där. Men någonting hände i alla fall. Och jag tror inte det var min dator som var problemet riktigt. Jag vet inte varför, men jag fortsätter läsa hans squadname som Twitch. Spräng kommer. Vi får tydligen inte vara så långt fram, men vi fick honom i alla fall. Haha. Nedkämpad. Okej, fienden har hälften av sina antal kvar. Vi håller rätt väl här. Fienden är nedkämpad och vi har nästan slut på ammunition. Och någonstans där borta finns en prickskytt. Panzerfausten går. Ja, vi fick en enemy hit på den ena fallet. Så, då tar vi skydd här istället då. Vi är rätt exponerade här alltså. Vi får se om fienden helt enkelt har tappat lusten av oss på... Ah! Lite ammunition. Trevligt. Aj! Trevligt att veta att man är så impopulär att de känner att de måste plocka in en stridsvagn för att hantera en. Vi har tydligen fått dit en luftvärnskanon också. Vi rör oss tillbaka mot husen. Se om vi inte kan lägga ner lite eld mot fienden.
Vi tar kanonen. Jag accepterar det där som min nedskjutning, tack. Egentligen borde vi inte använda det här som anti-infanterivapen mer nödvändigt, för det drar på oss eld. Jag tror att det var en fientlig skytt uppe till höger dock. Det var det. Ladda om. Försvara pjäsen. Håll utkik efter mer flyg och var beredd att nedkämpa. Nästan seger. Ladda om! God damn it! Jag kan inte ens skylla på att det är en lång omladdningstid, för det är det inte. Okej, 34 till behöver vi nedkämpa och vi behöver hålla så många. Okej, glitch galore tydligen. Ta terräng. Helvete. Här går inte riktigt som jag vill att det ska gå. Vi har förlorat Alfa, vi kan inte förlora Bravo. Håller vi bara Bravo så har vi hållit dem. Min pansarfaust gick inte tillräckligt långt. Aj! Fan också, 20 kvar och vi förlorar. Bravo, vi får se om vi lyckas ta tillbaka Alfa åtminstone. Skulle vi kunna ta tillbaka Alfa så skulle det i alla fall kunna vara... Så kan vi nog hålla dem där. Kom igen, låt mig spana bara, låt mig spana, tack! Kan vi bara ta tillbaka Alfa så håller vi dem bra. Fan också, fienden är på G. Vi träffade bara fortifikationen, vi träffade inte fordonet vi siktade på. Vi behöver bara plocka några till så håller vi fienden här. Infernaliska bombplan. Bravo faller också. Vad trevligt. Fan också. Eld. Fan, Alfa får inte falla.
Fantastiskt. But they will not give up so easily. We will make a strategic withdrawal to defend from a position of strength in the mountains. There we will prevail. Fienden får ingen attacker bonus den här vändan. Utan vi faller tillbaka till bergen där vi ska hålla britterna en gång för alla. En gång för alla! Victory in the fjord has shaken the enemy's resolve. One more blow will finish them. As expected, they followed us into the mountains. Our defenses are strong. We are ready. Their assault will fail. Det tror jag på hur mycket jag vill, men vi får se. Vi kör lite customizations och kör nog ett standard Naida site. Ah, vi har tydligen låst upp gevär 43. Vad trevligt. Då tycker jag att vi använder det och låser upp ett standard medium range scope till det också. Eftersom det bara är en semi-automatisk historia. The class you have selected is violating the server rules! Ursäkta! Okej, så nu är det inte violating server rules längre än... Jag har ingen aning om vad det var som hände där. Okej, så nu ska vi alltså se till att sprida ut oss och ta så mycket objektiv som vi kan. Och jag antar att vi nu har luftvaffelsupport. Så det intressanta är att nu har vi i princip ett semi-automatiskt... Ah, de skjuter på mig bakifrån. Aj. Jag missade helt att de var där. Further losses can lead to our defeat. Nähä. Det menar ni liksom inte. Aj. Vi tar position här vid kulsprutan och fienden. Fienden närmar sig men inte framifrån alltså. De måste komma någon annanstans ifrån. För jag ser dem inte. Ja, där var en. Men han hade en k-pist, så där fick jag i princip vad man kan förvänta sig. Jag tror att vi får köra en deploy overview igen och helt enkelt köra assault rifle. Vi kör equip och så kör vi ett NIDAR sight på det helt enkelt. Som avsett från början. Men fan vad det skjuts på mig då. Så det här är i princip en helt jäkla vanlig conquest-karta. Jag har inte riktigt hittat min groove på den om jag får vara så ärlig. Alltså jag tycker om den asymmetriska
Uppbyggnaden på kartan, det gör jag faktiskt. Men samtidigt är det också så att... Vi hoppar ut dit och ser om vi kan ta lite terräng på det här viset. Just nu så ägnar vi oss åt kvalificerat självmord genom att springa över öppen terräng mot en fientlig position. Någonstans här borde det finnas fiender, hade jag tänkt att säga. Jag byter faktiskt tillbaka till gevär 43, därför att jag vill faktiskt testa det geväret ordentligt. Och så kör vi med medium range scope. Bra. Får vi ta det försiktigt också så att vi inte blir nedskjutna det första som händer. Oh shit, det är en granat här någonstans. Inte bra. Granat fram. Aj. Mycket död. Hiskeligt död. Jag ska se om det finns ett flygplan åt mig. Inte för att jag tror att det gör det, men det är värt att kolla. Nej, det fanns inte ett flygplan åt mig. Vi kör David och så går vi mittenpassigt. Automatgevär 43. Inte dåligt, men inte optimalt för den här sortens strid. Även fast de har gjort det lite mer rappt än vad de flesta andra spel skulle göra. Jag tror nästan jag behöver ta tillbaka det. Faktum är att gevär 43 faktiskt är inte helt okej, okay, men... Oh, bomber! Du är squadspan på honom. Och kolla vart fan vi är. Ah, vi är långt bak nu. Vi får röra oss framåt helt enkelt och försöka ta säkra upp Echo igen. Eller så sätter vi oss helt enkelt på den där luftvärnskanonen och skjuter på flygplanet lite tag. Jag tror det kan muntra upp. Jag menar, förr eller senare kommer... Stuckas! Framryckning. Ah, fienden är tydligen åt det här hållet. Fienden brinner. Mer ammunition.
Nu skjuter vi bara på våra egna tjommar och det kan vi inte göra. Nej, alltså det här siktet känns verkligen som att jag använder ett prickskyttegevär, vilket är lite intressant faktiskt. För det är ju trots allt assault-klassen. Folk som brinner, det är lite väl upp detta att se, tycker jag. Utkik. Halvvägs. Granat. Fienden rakt fram. Där fick vi dem. Jag trodde det där var fienden. Det var det som tur är inte. Vi har en KSP. Jag fick lite déjà vu där faktiskt, rent ut sagt. Aj. Fienden på bergskammen med KSP. Fienden nedkämpad. Bra. Verkligen vi fortsätter ösa eld på positionen helt enkelt. Vi får ta området helt enkelt. Ta den ifrån. Oh sweet, vi tar nog luftvärnskanonen. Inte för att använda mot. Jag tror att det där bombplanet hade vant sig vid att det här skulle vara enkelt och lätt att flyga över. Men jag hade tänkt att vi skulle ändra på den saken. Visserligen inbjöd vi lite bomber, men... Hur kan det där bara vara 27 träffar på en Blenheim? Alltså, vet ens DICE om hur jävla sårbara Blenheims var? Min gissning är nej. DICE vet inte hur sårbara Blenheims var. Alltså, bombplanen generellt känns lite väl starka och inte tillräckligt mycket counters. We have full majority. Protect our objectives and victory soon ours. Det låter bra. Squad spawn. Granat. Ah, fan också. Jag trodde det fanns någon jävel där. Och det gjorde det inte.
Du kör squad spawn. Okej, fienden finns vid David. Och vi verkar hålla på att förlora både B och C och D. D förlorar för sig fienden, vilket alltid är något, men... Jag måste faktiskt erkänna att jag tyckte nog bättre om stormgeväret bättre, så vi byter nog tillbaka till det. Bra, Dora in vårt. Får vi se om fienden väljer att befästa samma position som tidigare. Med tanke på hur mycket eld vi lägger just den positionen under så är jag inte helt övertygad, men... Nu känns det här vapnet verkligen mer som en K-pisten, som ett the assault rifle de säger att det ska vara. Granat upp! Frottomoff! Nedkämpad. Försök utflanka fienden helt och hållet. Fan, det fanns inte så mycket kvar här nu när vi väl bröt oss igenom den första linjen. Vi rör oss mot Charlie. Och förhoppningsvis kommer vi från ett så oväntat håll. Men det där var verkligen intressant att se hur vi faktiskt bröt oss igenom den där linjen. Charlie, vi rör på oss. Tar upp position i cabins. Trycker ner fienden. Nedkämpar annan fiende. Och får slut på ammunition. Vi har tagit området. Bra där. Och så ammunition. Nedgrävt luftvärn den här gången. Det uppskattas. Haha, där fick bombplanet smaka bly. Träff i mål. Jag trodde för sig att det bara fanns ett bombplan, men han kommer säkert tillbaka. Rakt mot oss, jag lovar det. Inte för att det gjorde honom så mycket. Vi lyckades faktiskt få in några bra träffar där alltså. Vi fick en disable hit på den där i alla fall. Ah, det där var ett av de våra.
Vi behöver skjuta några fler fiender och helt enkelt... Kom igen. Några kills till bara. Hur kan det vara inte fint när jag bokstavligen sprängde två fiender i sista sekunden? The sacrifices you have made will not be forgotten. Det var bara frustrerande. Ja, jag tänker inte hoppa med next round, men det var kul att slutföra en operation från början till slut. Intressant nog så tog det nästan en timme. Wow. Men jag tror att jag kommer behöva ha en liten paus från Battlefield 5 nu.